Den kommer att nå oss inom några dagar. Och det är bara en tidsfråga innan även vår... Och det är bara en tidsfråga innan även vår bas faller. Och när det gör det... Då är vi helt avskurna. Var är de? Var är kapslarna? Borta, galopp! Borta! Och så är det över. Men först måste allting ta slut, eller hur?